Nou weer een keer Lakers fan. Hey, hey. Nou weer het woord van Hanne. Hanne weer Hanne. Voor YouTube. Lekker Lakers. Vi har en riktig support. Känns fint då. Känns fint då. Oops. Det är så jävla gott. Gott du. Det är så jävla gott. Det är det. Det är så jävla gott. Ja, för fan. Egentligen ska vi gå på puben, inte in här vet du. Nej, men vi ska käka lite. Okej här. Så är det. Vi ska käka. Det enda som är nykter kväll är P.O. Bengtsson. Han är jävligt seriös. En av hjältarna bakom Lakers framgångar. Ser vi här. Det är inte bättre än så här. Det är det här som krävs. Det är det här som krävs. Face av detta. Gör det kosta.
Vi har inte vunnit någonting. Nu har vi vunnit någonting. Tack alla er för ett stöd. Det har varit fantastiskt, måste jag säga. Att vi har känt det här stödet vi har haft då. Vad ska man säga? Vi har haft lite flyt och det finns ingen recept. Det har gått vägen. Men det är bara någonting som ibland händer och det har hänt i år. Och jag är fantastiskt tacksam att jag fått vara med. Vi älskar dig! Så hemskt mycket. Säger vi ett bokslut som är om nästa år. Janne Kosovo! Janne Kosovo! Janne Kosovo! Janne dansar vi vill se! Janne dansar vi vill se!